Innan ni börjar kolla på den här videon så vill jag bara säga, mellan den 26 till 29 september kommer vi ha vår sista vildsvinskurs och det är få med platser. Så vill du vara en av dem som får den chansen, så ta gärna kontakt med oss och få mer information. Rulla klippet! God morgon allihopa. Klockan är runt 5 nu på morgonen och det är meningen att jag ska ut i skogen och fota och filma lite, men jag vill pröva locka fram räv och rådjur. Så vi får väl se vad som kommer fram och inte kommer fram. Så hörs vi senare. Sätta mig och locka in lite, för vi ser vad vi får in. Vi kan ju alltid hoppas på något. Så ser vi då. Ja, nej, jag tar och avbryter här. Klockan börjar bli runt 7 och det verkar vara ganska dött här. Jag har suttit och lockat ett tag men inte fått upp någonting. Så jag avbryter från detta pass och tar lite frukost och sen byter jag ställe och ser om jag hittar någonting där. Och prövar locka. För här har jag inte sett någonting. Så ja, vi hoppas på nya möjligheter. Vi ses sen. Då sätter vi igång igen då. Och prövar gå igenom hela torrmossen här ute. Och prövar locka. Och se om vi får syn på något. Så återkommer jag då. Nu har jag gått hela myren och inte sett något eller hört någonting. Sett massvis med spår av olika slags vilt, men ingenting annat. Så jag avbryter just nu för stunden och sen får vi hoppas på lite senare. Då kör vi en till tur efter en vila. Och
söker igenom skogen och ser om vi ser något. Så får vi hoppas på något. Planen är nu att jag avbryter här och går och sätter mig i ett torn, har jag tänkt mig, och prövar locka på rådjur och räv. Men det brukar springa älg där också, så vi hoppas att vi får fram någonting där nere i alla fall, eller får syn på något. Annars... sitter jag redo på tornet och ska börja locka på räv, tänkte jag. Så får vi se vad som händer.